Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att ni skulle få hänga med lite bakom kulisserna. Det var faktiskt en av er som kom med den idén när jag hade en live. Och jag tyckte det var en skitbra idé, så jag tänkte att det gör vi idag. Men innan så ska jag faktiskt bara köra lite på second hand. Jag har inte varit på second hand på hur länge som helst. Jag ska köra till Eriks hjälpen. Let's go! Alltså jag blev så himla nöjd med mina köp för att jag hittade det här. Jag har faktiskt de här sängkläderna sedan innan, men jag har bara en uppsättning för att jag köpte en sån för flera år sedan innan jag flyttade hemifrån och innan jag flyttade ihop med Sebbe. Jag älskar de sängkläderna, vi har fortfarande kvar det, bara att vi har haft det här i soffan till gäster som sover över. Dock så har det utgått ur Ikeas sortiment för att det är från Ikea. För flera år sedan. Så det har inte gått att få tag på något nytt. Så jag skrev upp, för att jag har en sån här liten second hand-lista. Så jag skrev upp min second hand-lista. Att jag ska kolla bland lakan och sånt här om jag hittar något second hand. För det är ju det enda sättet jag kan hitta en till. Så låg där en sån här som inte ens är upppackad. 65 kronor. Jag tog den direkt. Men sen så var jag lite så osäker på om det verkligen var den här. För att jag hade fått för mig att rosorna var lite mindre. Men nu när jag kom hem och kollade, det är exakt den här. Så jag är så himla glad att jag faktiskt hittade. Jag trodde liksom, jag kommer nog hitta det. Men absolut inte att den liksom är i originalförpackning. Sen så hittade jag en till sak, det var en spegel. 45 kronor kostar den. Jättebilligt. Jag har tänkt att jag ska ha den i hallen. Dock så vet jag inte riktigt om jag ska behålla den i originalfärgen eller om jag ska måla den. Vi får se lite. Jag ska bara slänga in både gamla och den nya tvättmaskinen. Så att det är tvättat och klart. Så att vi kan använda dem nästa vecka när jag ska byta lakan. Ovan. Ska du sitta framför kameran? Som jag nämnt innan så började jag ju med TikTok. Hatade det för att jag hatar hur man redigerar i appen. Men sen har jag ju bestämt mig för att jag måste ju hålla på med TikTok. Jag har faktiskt spelat in en TikTok nu när jag var iväg på second hand. Så jag ska bara göra en liten voiceover. Och jag har ju en sån här liten mikrofon. Kolla, det till mig katthår på mikrofonen. Häng med på second hand. Idag besöker jag Eriks hjälpen i Helsingborg. Den här var jättefin om man hade kunnat måla. Oh, fuck. Den här köpte jag och spegeln fick även hänga med hem. Hejdå. Jag tror det blir bra. Då har jag publicerat TikToken. Jag blir ändå ganska nöjd. Jag tänker att det är ju också lite så här bakom kulisserna hur jag exempelvis gör en TikTok. Och jag hade så här. Jag tänkte igår, men jag ska till Eriks hjälpen. Jag tänker att jag spelar in en TikTok när jag åker dit där. Och sen så skriver jag bara upp lite små punkter på vad jag typ ville filma. Så att jag får en liten bild i huvudet av hur TikToken ska se ut. Jag tycker om att alltid så här planera i förväg. Jag är inte en person som bara så här filmar grejer och inte har en tanke bakom det. Utan jag har alltid en tanke innan. Och så är det liksom med mina YouTube-videos. Det är som mina Instagram-bilder, det är så med mina TikToks. Och det här är faktiskt den första TikToken jag har lagt upp på jättelänge. För att som sagt, jag gav upp för att jag blev så jävla frustrerad med hur man redigerar i appen. Jag hatar det verkligen. Det är liksom, det är alldeles för lätt. Så att det bara blir, jag bara blir frustrerad. Men det jag försöker tänka på när jag väl gör en TikTok, det är så här att jag filmar massa olika saker och att det är många småklipp. För det är ganska tråkigt att så här sitta och titta på samma sak hela tiden. Och just TikTok är ju också en app där allting går väldigt fort. Det är snabba, korta klipp. Och
oftast bör man ha snabba korta klipp i TikToken också för att liksom behålla ett intresse. Man tröttnar liksom inte på själva videon man ser lika lätt om det kommer upp en texteffekt och sånt här lite då och då. Och sen också att göra en voiceover. Det gör jättemycket. Det försöker jag tänka på. Nu pratar jag som om jag är något TikTok-proffs. Det är typ såhär tredje TikTok jag lägger upp. Nu ska jag bara tvinga Sebbe att futta mitt hår för att jag tar en bild på mitt hår en gång i månaden. Bakifrån, bara för att jag vill se hur mycket mitt hår kommer växa det här året. Det är faktiskt en till TikTok som jag ska spela in idag. Jag ska filma produkter som jag använt upp och ge en recension. Jag har sparat alla tomma produkter så här i en liten låda. Men nu så kan jag egentligen återvinna detta. Och den här plastlådan förvarar jag i vår ena garderob. Så att jag bara så här kan slänga in saker som tagit slut. Jag ska ta och göra matlådor nu och det blir absolut ingenting svårt och komplicerat idag. Jag ska bara koka upp lite ris och sen så har jag tänkt att jag ska steka det här med svamp och grönsaker. Maten är klar och om ni undrar vad jag smaksatte riset med så tog jag bara japansk soja och sen så tog jag även sweet chili sås. Jag tycker det blir en ganska god kombination. Tvättmaskinen skriker på mig. Jag behöver flytta över täckena till torktumlaren. En sak jag alltid gör innan jag lägger in grejerna så här i torktumlaren, det är att jag ryster kuddfodralen så här. Och så brukar jag lägga in dem typ vikta så här, för att då blir de inte lika skrynkliga. För som ni ser, den här är jätteskrynklig. Om jag bara slänger in den så, så torkar de jätteskrynkligt. Detta är ett litet knep som jag har märkt faktiskt funkar. Okej, hur gör jag då mina vloggar och vad ligger bakom? Något som jag alltid gör innan jag startar mina vloggar, det är att jag skriver ett manus. Och då menar jag inte att jag sitter och skriver ett långt manus på allting som jag ska säga i videon, hur jag ska säga det, exakta repliker. Det gör jag inte. Men jag skriver lite små punkter på ungefär hur jag vill att vloggen ska vara uppbyggd. Till exempel vad jag vill ha för intro, vad jag kanske vill ha med den dagen. Om jag kommer på något sätt att filma någonting på. När jag tänker på det i mitt huvud så skriver jag ner det så att jag kommer ihåg att jag ska göra det sen. För som jag sa innan så har jag alltid en bild i mitt huvud innan hur något ska bli. Och ibland så kommer jag på jättebra idéer och då skriver jag ner dem för att annars kommer jag glömma bort det. Och det här manuset som jag skriver, det brukar jag skriva kanske dagen innan jag ska filma. Det är inget manus som jag liksom så här följer punkt till pricka, för som ni har kunnat se idag så har jag inte följt det här punkt till pricka. Jag har inte ens haft med allting jag har skrivit ner att jag skulle ha med. Och sen så brukar jag även rita upp en bild i huvudet eller på papper på hur jag vill att min visningsbild ska se ut. För visningsbilden är nästan det viktigaste, för att det är visningsbilden som lockar folk till att titta på ens vlogg. Jag känner att jag är ganska dålig på att göra visningsbilder, men jag försöker bli bättre. Men det tycker jag också om, att ha uppplanerad innan så att jag faktiskt kan ta mig tid till att göra visningsbilden och kanske ta bilder till visningsbilden så att den blir bättre sen när jag väl ska redigera bilden. Och man kan ju ta screenshots från vloggen, det gör jag emellanåt, men ibland så tycker jag det är skönt att ha tagit foto för att kvaliteten blir lite bättre. Och sen så kanske det inte finns någon bra screenshot att ta, och då är man lite fucked. För att då har man ingen bra visningsbild. Det jag tycker att man ska tänka på i alla fall när man vloggar, det är att man har kul. För att
om man gör någonting som man inte tycker är så roligt och man kanske känner sig lite tvingad till att göra vissa saker och man kanske inte tycker det är kul att filma på ett visst sätt, så kommer det märkas och då blir faktiskt inte vloggen lika bra. Jag vet inte, alltså jag kan inte så här komma på typ några konkreta tips. Så om ni har några frågor om hur man vloggar och filmar, ja, vad det nu än kan vara, så kan ni ställa dem i kommentarerna så kan jag svara på dem där. För jag vet inte riktigt vad för tips jag har att ge på det sättet. Men det är i alla fall det här förarbetet som jag gör innan vloggen är startar. Det är att jag gör ett manus helt enkelt. Och det är kanske ett sätt som inte funkar för alla. Det kanske inte fungerar alls för någon annan. Någon annan kanske bara tar fram sin kamera och bara filmar och sen klipper ihop och liksom i efterarbetet får det att bli sammanhängande och sånt här. Men jag tycker det funkar inte riktigt för mig, för att jag vill ha lite struktur. Och jag vill till exempel att om introt i början av vloggen, det första introt då, typ är jag som bara börjar prata, då kanske introt till typ nästa dag ska vara med musik, lite så här, så att det inte blir exakt samma sak hela tiden. Det är lite det som jag tycker om att hålla koll på i manuset, när jag skriver manuset, så att det inte är allt för mycket upprepande av samma saker, för att det kan bli lite tråkigt. Du springer runt och låter som en liten duva. Oj vad du är i kälen. Ja. Hej Sofa. Oj, hej hej. Oj. Han skalar potatis. Ja. Är det han gör? Du, han hoppar ofta. Är det? Nej. Ingen minns där uppe. Även fast Selman brukar hoppa upp där ibland. Ja, jo, Vesir brukar inte det. Nej. Visst är du den duktiga visen? Nej. Jo, den lydiga visen. Nej. Jag tror det. Nej, är det min tjej? Jag frågar vad tror jag om i kyrkan. Hör du det? Ändå. Vad skriker du för? Vad är det? Vad är det? Det är svinkallt ute. Det regnar. Det är mörkt. Jag vill inte gå ut. Så jag ska faktiskt dra fram mitt löpband istället. Natt.
Jag har fått på mig lite smink. Idag så är det så att jag har min Instagram/TikTok-dag. Jag satte som ett mål för mig själv för februari att en gång i veckan så skulle jag ha en hel dag som jag bara ägnar åt TikTok och Instagram-material. För som ni säkert vet om ni följer mig, jag innan jag har inte uppdaterat min Instagram särskilt ofta. TikTok typ inte alls. Men jag är bestämt mig för att jag ska göra det. Och då behöver jag ha en dag i veckan där jag verkligen fokuserar på det och försöker göra mycket material som jag sedan liksom kan sprida ut lite. Sen blir det självklart så här att jag typ gör sånt material varenda dag, men det är liksom inte tillräckligt för att kunna uppdatera särskilt ofta. Dock så känns det typ inte som att jag kommer kunna få någonting gjort idag, för det är så grått och mörkt ute och jag hatar när det är sånt här väder, för att man ser ju det på bilderna. Bilderna ser så himla deppiga ut. Och på några bilder som jag hade tänkt mig att jag skulle ta idag så vill jag så här att solen lyser in och gör lite så här fina mönster när jag ska fota. Och det kommer bli väldigt svårt när vädret ser ut som det gör. Men innan jag börjar med allt Instagram och TikTok materialsinspelande så ska jag faktiskt ta visningsbilden till den här videon. Och som jag har sagt innan, visningsbilden är typ det viktigaste. Det är det som ska locka att någon vill se på ens video. Och som jag nämnde innan, och ganska ofta tar jag liksom dedikerade bilder till det här. Men ibland använder jag inte dem, för att ibland när jag sitter i Photoshop i efterhand och sitter och redigerar så inser jag bara att det här blir inte bra. Och då kan faktiskt en skärmbild från ett videoklipp från vloggen se mycket, mycket bättre ut. Och då använder jag mig av det, men jag försöker alltid ta dedikerade bilder för att bilderna är mer högupplösta och det är lättare att få dem att se bra ut. Sebastian. Det var verkligen inte meningen. Förlåt, jag är jättetrött. Du är världens sämsta assistent. Du kommer inte få jobba kvar här. Nej. Kan jag gå då? Nej, inte förrän det här är klart. Jag får inte din lön. Men jag får ingen lön. Ta foto. Jag ska faktiskt ta och importera de här bilderna direkt. Alltså den här kameran. Den fungerar bra om jag liksom får använda den så här. Jag kan ställa in själv, jag håller i den, jag tar bilderna. Men att försöka typ ta ett självporträtt och sånt här, det är helt, alltså det är i princip omöjligt. Jag förstår inte hur jag ens har kunnat göra det, för att jag använder alltid den här kameran för. Men man blir jättebortskämd, som på den här jag filmar, där kan jag koppla med mobilen. Då får jag ju upp hur, alltså skärmen på kameran får upp på mobilen. Och jag kan, det är touch, så då kan jag trycka på precis vad jag vill som ska vara i fokus. Alltså det är så mycket lättare. Här är inte ens manuellt fokus på denna. Och det är jättesvårt när man liksom är van vid den här att gå tillbaka till liksom så här 20 år efter i utvecklingen med den här kameran. Åh, vad bilderna blir gryniga. Jag har pratat om detta innan, men så som jag redigerar mina bilder är att jag redigerar själva bilden på mobilen. Jag använder Lightroom på mobilen, för att jag tycker att Lightroom på mobilen är så mycket bättre än Lightroom på datorn. För att på datorn behöver jag starta det här programmet, alltså min dator tål inte att ha typ mer än ett program öppnat, så att det funkar typ inte ens att använda det, och det är något fel på min dator. Och egentligen det enda jag gör i Lightroom, det är att jag lägger på ett sånt här preset som jag själv har gjort. Det tar typ 4 sekunder att göra det i mobilen. Jag är redan färdig. Medan om jag ska göra det på datorn behöver jag vänta länge för att Lightroom ska starta. Och sen, alltså, lättare på mobilen. Och sen så använder jag en app som heter Snapseed. Och där använder jag ett av deras filter som jag lägger på som jag tycker är fint, och sen så ändrar jag ljusstyrka och allt sånt här. Alltså typ i Lightroom, när man så här ändrar ljusheten, det ser inte bra ut. Det ser mycket bättre ut när man ändrar ljusstyrkan på Snapseed. Samma sak när man ändrar kontrasten och allt sånt här.
Det blir jättefult i Lightroom, men det blir det inte i den här appen. När jag är färdig med det så skickar jag över bilden till datorn igen, airdroppar den. Och så gör jag visningsbilden i Photoshop. Och jag kommer faktiskt sätta mig nu direkt och göra den i Photoshop just för att jag vet inte, alltså det känns inte som bilderna blev bra. Jag tror nog inte det kommer se ut så som jag tänkt mig att jag ville att visningsbilden ser ut. Så ibland så tycker jag om att bara göra det så här direkt, för att då vet jag att ja, men den här visningsbilden kommer inte alls funka, det ser inte alls bra ut, det är inte alls vad jag tänkt mig. Och då har jag liksom tid på mig att åtgärda det programmet nu när jag faktiskt vloggar. För att det är lite svårt att göra det i efterhand. För att det ska jag liksom så här, jag har på mig andra kläder och typ annat smink, och så är det visningsbilden och så är, alltså, det är inte samma som innehållet. Jag tycker det ser lite konstigt ut. Och sen som sagt, ibland så blir det bara skit. Ibland så blir det jättedåliga bilder jag tagit. Det blir jättedåligt med bilderna som jag tar skärmbild. Alltså ibland blir det bara skit. Men då får det vara skit liksom. Man kan inte hålla på med det hur länge som helst, så blir jag galen. Jag gör ju inte mina visningsbilder så jättekomplicerade, utan jag mest bara lägger in bilderna jag ska använda. Lägger till text. Och jag använder ju typ samma typsnitt och samma färg på typsnittet eller på texten i alla vloggar. För att jag vill liksom att det ska se likadant ut när man så här kommer in på min YouTube. Och det kan vara så här, känns lite löjligt att lägga ner mycket tid på själva visningsbilden. Men som sagt, alltså visningsbilden är jätteviktig. För det är det som gör att man väljer att klicka på just den videon istället. För den videon. Men jag själv tycker visningsbilder är jättesvårt. Jag tycker ibland är det jättelätt att få till någonting intressant som jag tycker ser bra ut. Men sen i vissa fall så är det jättesvårt att hitta någonting som ser bra ut. Och jag, alltså egentligen skulle jag vilja göra mina visningsbilder på ett annat sätt. Som liksom ser snyggt ut. Men det är inte det som gör visningar. Så tyvärr får jag göra fula visningsbilder. Men det är lite som man får tänka också. Det ska ju vara lite så här clickbait, tyvärr. För det är det enda sättet att så här locka nya följare. Det är clickbait. Även fast det är jävligt tråkigt. Jag har ju så här skrivit upp lite idéer på bilder som jag har ska ta idag till Instagram. Och sen då även vad jag vill göra till TikTok. Men alltså jag tror inte några bilder kommer att bli bra. För alltså jag är knappt något ljus i lägenheten, som om jag går ut här i vardagsrummet. Alltså det är hur mörkt som helst. Det är liksom, kolla här. Solen lyser knappt in. Så den ena bilden jag tänkte ta, tänkte jag typ så här. En liggandes selfie. Men eftersom här knappt är något ljus, alltså det är knappt något ljus som kommer in här, så tror jag inte att det kommer bli något bra av det här. Usch. Ljuset är ju hemskt. Okej. Okay. Om jag kanske fuckar hela ryggen och typ halvt dör. Nej. Helvete. Alltså det här suger verkligen, för alltså som sagt, det kommer inte in något ljus. Och bilderna blir bara jättegriniga. Och det blir jättefula skuggor. Och det ser hemskt ut. Det är ju lite det här som suger också. För liksom så här, bakom alla kreativa processer så är det ju väldigt mycket som liksom ska klaffa ihop. Som nu när jag har planerat att den här dagen ska liksom vara min Instagram och TikTok-dag. Och jag har tänkt att jag ska ta mycket foto och sånt här. Men så är det en dag som idag när det är jättegrått och jättemulet och solen kommer knappt fram. I princip är omöjligt att ta foto. Och jag tycker inte om att använda, alltså, studiebelysning. För att jag tycker det ser fake ut. Alltså det är så mycket finare när det liksom är naturligt ljus. Och det typ solen kommer in och det, då ser det lite, alltså det ser mer äkta och typ lite drömmigt ut. Och man känner liksom den mysiga känslan från solen. Man känner ingen mysig känsla från en studiolampa. Alltså när det är en sån här tråkig dag då med vädret, då blir ju typ allting förstört. För ljus är ju verkligen allting.
när det kommer till en bild. Det som är bra när man skriver ner idéer i alla fall, det är ju att de är faktiskt nedskrivna och jag kan göra det en annan dag. Till exempel om det är fint väder imorgon så kan jag kanske möjligtvis göra det då. Så det blir inte alltid som man har tänkt sig. Man kan inte alltid gå punkt och pricka efter sin planering. Särskilt när man så här förlitar sig på andra saker än bara sig själv. När jag kollar igenom alla mina bilder och sånt här. Alltså jag tar knappt några bilder på vintern. För att det är mörkt typ hela tiden. Och man ser att en bild är tagen på vintern för att det ser så jävla dystert ut. Det märks jättetydligt. Alltså i hela min så här kamerarulle. Knappt några bilder på vintern. Jag har spelat in en del av TikTok i alla fall. Sen så ska jag spela in allting lite senare ikväll. Men vi ska åka och handla lite. Se om vi kan hitta något snacks. Det är fredag idag. Så lite snacks inför helgen. Vi ska faktiskt åka till Lidl för att de har American Week och vi har inte biten av det. Yes. Så vi vill se om de har något kul. Någon gång när de hade amerikansk vecka så hade de några kakor som vi köpte. Som var så sjukt goda. Och vi har aldrig hittat dem igen. Så vi vill se om de har den här gången också. Det blev en del snack. Tubbe köpte sour cream and onion. Och han köpte ostbågar. Sen så hittar vi någon som har nötmix. Som lät ganska god. Sen vi köpte också dip. Fresh Island och en sån här till. Sen jag tänkte att jag vill ha vanliga såna här saltade chips. Och så hade de sån här Oakley. Och den var till och med närsatt. Så det är en pår och sen rödlök. Och sen har jag tonkaviar i kylskåpet. Det är ganska gott. Jag hade ändå så här lite hopp kanske i morse om att det skulle bli kanske lite bättre väder. Men det är om möjligt ännu mörkare. Så jag tror faktiskt inte vi kommer få se någon sol överhuvudtaget idag. Så jag får bara göra färdigt den där TikToken som jag började på. För då använder jag bara lampan i taket till det. För jag ska filma i min bullet journal. Och så ska jag redigera den och lägga upp den idag. Klockan är 2 nu. Det är ju typ beckmörkt innan 5. Så jag tror faktiskt inte alls solen kommer göra sig sedd idag. Det är så mulet. Man ser knappt alltså de här höghusen här ute som man brukar se. Så det är ju faktiskt jättetråkigt. För då kan jag inte visa er ja, bakom kulisserna på hur jag gör mer Instagram-grejer och sånt här. Och det har också gjort att jag typ inte har någonting att göra idag. Men jag tänker att jag tror jag ska spela lite Sims faktiskt. Jag är ganska uttråkad och behöver ha någonting att göra och jag är jättetrött. Jag har fått ett litet paket från Kicks. Jag har bara köpt en ny Color Wow Dreamcoat. Och sen har jag köpt lösögonfasar. För att mina andra börjar gå sönder. Jag lägger den här. Jag ska inte öppna den för att jag tänker att jag kanske ska göra en TikTok och sån haul på det jag köpt. För att jag väntar på 2 andra paket bara. Jag tror inte de kommer komma idag. Mitten. Jag undrar hur mycket de kommer tro att vi älskar varandra när vi är på olika sidor av bordet. Jag bara inte flytta på den jävla spegeln. Nej. Det är corona-avstånd. Ja, precis. Precis. Vi vet inte var vi har varit. Nej, det är det inte. Nej, min mat är inte varm. Så hög. Och såsen. Tycker du om gräddsås, Emma? Ska du få det sen när du är gammal och sjuk? Nu så ska jag fylla i min bullet journal och filma det. Och nu kommer jag behöva
ljuga lite. För att jag brukar ju alltid fylla i slutet av dagen när jag har gjort allting. Så nu så får jag bara fylla i som jag har tänkt att jag ska göra. Och så måste jag göra det sen. För annars ljuger jag i mina trackers. Så då var allt ifyllt och klart. Jag ska bara sätta mig och redigera den här på TikTok nu. Och spela in en voiceover. Det vill jag också göra. Vad heter mikrofonen? Där har vi den. Selma, vad har du gjort? Alltså vad är det för fel på dig, Selma? What the fuck? Alltså kolla vad hon gjorde, hon bet sladden rätt av. Jag märkte bara att hon låg bredvid mig, inte att hon bet i sönder hela jävla mikrofonen. Alltså den här kostar typ 800 spänn. Jävla fitkatt, nu ska jag gå och macka henne bara. Jag fick använda mikrofonen i hörlurarna istället. Men ja, jättekul att hon bet sönder den. Det är liksom den enda mikrofonen som jag haft nu. För att den mikrofonen vi hade innan, den tog Selma också sönder. Så jävla dumt att jag inte kollade vad hon gjorde. För hon låg ju typ i mitt knä, men jag trodde hon mös. Men istället så förstörde hon. Hej Selma. Kom hit här nu, ska du få stryk. Nej. Kom. Stryk. Ska du få stryk. Kom här. Kom här. Kom här. Kom. Kom där. Jo. Slå jag på din rumpa. Slå på din rumpa. Jo. Det tycker du om. Det tycker du om. Jo. Jo. Får vi slå på din mage? Då vill slå på din mage. Lilla mage. Lilla mage. Jo. Varför byter du sönder den? Varför har du ett sånt stort behov av att förstöra allting som jag vill ha och tycker om? Jo, behöver du gå i terapi? Jag tror det. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag är jättearg på dig. Ja, det är jag. Jag är jättearg på dig. Jo. Selma, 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 vad ska vi ta oss till oss med dig? Vad ska vi ta oss till oss med dig? Ibland, om jag kommer ihåg dagen innan, eller kvällen innan, jag ska tvätta håret, så brukar jag göra lite slugging. Och det är när man smörjer in hela sitt ansikte med exempelvis vaselin. Jag sover ju ganska vilt, alltså jag ligger typ alltid, Selma, vad äter du nu på? Varför sitter du och tuggar? Selma! Jag sitter och så här klistermärke på sidan av tvättmaskinen. Där det står så här information om maskinen. Hon har tagit av det klistermärket. Och så har det fastnat här på hakan på henne. Så hon sitter så här, försöker få bort det. Men hon bara springer iväg för mig. Så jag kan ju inte ta bort det. Så nu får hon fan skylla sig själv och ha det där. Nej men det jag skulle säga är att jag så här sover mycket på magen. Lägger huvudet på kudden och sånt här. Och då kommer ju vaselinet på kudden och sen så kommer det ju håret. Så därför gör jag det bara om jag ska tvätta håret dagen efter. Det enda jobbiga är att man blir ju så jävla kletig. Alltså allt katthår bara. Det är dags för fredagsmys. Om du ser vad är det sista jag gör. Jag behöver hacka upp lite lök. Denna kniven var inte bra. Den här kniven var inte bra, det går fan knappt ens att skära igenom löken. Jag använder sån här
tonkaviar. Jag använder alltid tonkaviar istället. Mycket, mycket bättre. Kolla så läckert. Filmen vi såg var jättedålig och skittråkig. Jag satt mest och bara kollade på TikToks hela tiden. Jag ska lägga dit lite sån här drying lotion. Åh gud, nu kom det hela mitt ansikte. Nu är det dags för lite sömn. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå. Take my hand, we'll make it somehow.